Kan jag gå och intervjua någon? Vart ser du dig i framtiden? Shit alltså, jag ser mig själv i nationallaget inom Sverige. Oj, oj, oj. När var du senast rädd? Min vän skickade en video till mig och det var en jumpscare i den. Från ingenstans, det kom bara en man och så upp i skärmen. Vadå, kollar du mitt på natten eller vadå? Alltså. Ja, det blir läskigt. Så jag är lite rädd just nu. Jag har provträning i matchgruppen om några timmar i min träning. Så jag är lite nervös. Så det skulle vara skämmigt om jag skulle bli knockad. Det där skulle jag säga. Annars nej. Då handlar det om stolthet eller? Stolthet, ja. Visa det jag kan. Förra fredag, för det var ju så här skottlossning nära mitt hus. Jag blev rädd, men alltså det är okej, inga problem. Ingen blev skadad. Det var bara så här hus som sprängdes och ja. Men hur känns det just nu då? Jag är inte med så här gängkriminell eller något, så så jag känner mig trygg alltså. Jag gick hem från träning och det var typ mörkt. Jag såg ingen. Det var typ en liten skogväg. Mm. Jag var rädd att någon skulle kanske poppa upp och något skulle hända. Jag är bara en extremt rädd människa. Eller jag tror jag senast var rädd i helgen när jag skulle åka hem på natten. Du vet så här, man går och bara kollar runt så här varje hörn. Alltså vad är du exakt rädd för att det ska hända? Så vad är du rädd för? Att bli påhoppad. Ja men det var nog igår. De kastade in post genom mitt brevinkast och jag trodde någon typ bröt sig in hemma hos mig. Jag hade skott i Istanbul i Turkiet. Jag trodde jag skulle dö. Min mor sa till mig, dyka ner. Så jag var i bilen. När man vaknar mitt i natten och så känns det som att man ser saker. Så här, om man ser typ kläder och så tror man att det är någon som kollar på en. Jag vet inte vad det exakt var det. Jag vet inte. När var jag rädd? Vet du, hon har klaustrofobi. Om vi går in i en toa tillsammans, hon får panik. Och så om man släcker lampan, hon börjar skrika. Va? Ja. Speciellt skoltoalett eftersom de är jättetajt och liten. Och så här, om jag sitter fast i det, alltså jag tror jag skulle dö. Jag hade nyligen spanska prov. Så jag var lite nervös inför den. Jag var inte så säker på allt, men jag fick ändå så. Congratulations! Jag är rädd nu. Jag har prov efter. Har du pluggat på provet då? Nej. Ja, lycka till. Lycka till. Det är väl nu så lite angående Palestina-Israel-krisen där. För att jag har mycket släkt som bor där i Israel. Så att då var väl lite rädd när jag fick höra nyheterna där. Tråkigt från båda sidorna. Båda förlorar liv. Alltså, båda civila förlorar liv. Jag tycker att det finns mycket bättre sätt att lösa det på än att döda civila. Du då? När var du senast rädd? Jag såg en skitstor hund. Alltså på vägen till skolan, den var skitstor. Det var typ så här, det var inte sin hund, det var en björn. Så sista gången jag var så riktigt rädd var vid föräldramötet i skolan. Alltså alla är lite nervösa innan, för det är ju föräldrar som ska prata med din lärare. Alltså jag var bara rädd, alltså jag fick lite dålig betyg, så jag var. Idag? Varför det? Jag skulle få skit i skolan. För jag bråkade med min lärare. Vi bestämde oss för att komma lite sent. Mm. Då blev det inte så bra. Fick ni frånvaro eller? Ja. Oj. Och det skickades till föräldrarna eller? Ja, men jag sa till mamma att jag missförstod tiden, så hon blev inte så arg. Jag missförstod tiden. Jag är där. Alla borde gå på sina lektioner och hjälp. Bli inte som jag.